Nej. Kan det tala? Nej. Tack för Hamba. En dov hästen. Okej, vi ser hur ni ser ut nu. Det är Tim. Parley, vad är det? Parsley. Det är persilja. Nej! Ja, det backfire direkt alltså. Vilket dåligt jävla kast jag gjorde. Ta iväg kniven. Jag kan dö. Ah! Nej! Fan också. Nej, inte igen! Aj. Din dumme jävel! Fuck you! Ah! Bjud in mig också! Hur fan kan man nästan dö av att nästan bli bunden? Vilket jävla skit. Men det såg du inte nästan just stampa på ditt huvud? Ja, men lite grann. Din dumme jävel. Hej. Jag hör bara hur du stönar. Bara, Vad fan? Lämna mig fred, Albert. Jag bara har en så jävla miniatyrhäst. Det är min B-pony, okej? Okay? Jävla idiot! Hello guys! Här kommer han! Han är en ramp här. Hello boys! Ja, precis. Det var inte jag som sköt min häst. Ja, kan du gömma det liket, är du snäll? Who are you talking to? Oh, jävlar, vilken grotesk figur. Är de mot oss? Vi måste dra, vi måste dra! Jag rökar döda honom innan. Jag är här precis. Kanske där Tim dödade er innan. Fick Jan Japp. Jaha, är ni ute med Jan Japp? Ja. Jan Japp, ja, han kom hit här så skulle han ta min häst och dröja. Kolla, här har vi Sulilona också. Hur fan ser det ut, Tim? Vadå? My name's Timothy Fire. Var är ni? Ey! Kommer den dumme jäveln igen. Och ändå får jag se hur Danny ser ut. Nej, chilla nu, Albert. Hello boy. Vad ska du säga att jag ser skabbig ut? Här har jag bara gjort sig själv fast. Ja, men what the fuck, han bara. Inte igen. Ser du väl? Vad fan gör du? Eller man ser bara nytt. Vad fan, han bara gjorde massa grejer. Du ska fan ha min hatt. Låter det vara. Du gör fan i det. Roy. Kom nu här, Albert, stället. Jag har inget HP kvar, jag kommer dö. Nej, kan du gå att ligga? Nej, vi kidnappar honom. Vi kidnappar honom. Sudilona! Var är du? Lugnt med att ta hans hatt, eller? Hej! Hej, men! Hallå! Lägg av! Nej, au! Aj! Shit! Nej! Nej! Tack för Hamba! En dov hästen! Kolla då, tack! Oh! Det var inte min häst. Nej! Skjuter den! Fotar den av en om det inte är ens egen häst? Jävlar vilken tackling, Timfi! Oh! Ja du! Oj, sorry! Jag stryper den! Ja, men vad fan! Jag ströp ihjäl honom! Hej! Nej, vad fan! Fy fan, jag behöver min astma-medicin om vi ska fortsätta såhär. Så jag ser jävla... Abba måste ju titta såhär. Au! Tackla på honom. Här går jag och lyser med lampa, Albert. Jag vill ha min hatt, alltså. Vad fan? Vad gör du, Abba? Men för fan! Men ska du strypa mig igen? Nej då. Jag råkade. Albert, var sprang fram direkt och slog mig. Jag ska begrava dig, Danny. Hey. Släpp honom. Nej,
Vilken jävla fight det är där borta alltså. Hästar rakt in. Och så sparkar Daniel. Oj! Jag är strypad. Jag råkar strypa Tim också, förlåt Tim. Du stryper mig och Albert sparkar mig i sidan samtidigt. Det är en jävel som försöker fiska här ute. Vad i helvete alltså. Åh, oh, fy fan. Det är så något fan gjorde du. De första timmarna man spelar av sånt här spel är så jävla roligt när man... när man lär sig alla... Hey, give up man! Now you better shut up, bitch! Kolla, sluta vad slåss, vad gör du? Av den här jävla båten. Ja, hjälp mig. Men det står ju att ni är liksom fiender. Kan man inte göra någonting som gör att det blir att ni blir... Vi får väl gå med i samma gäng, antar jag. Amen. Jag är jättelågt HP här. Vad sitter du med mig där, barn? Fucking bitch. Hej! Kom igen, spring! Vi springer iväg med Herba nu. Kom igen, Blackman! Jag tar han i huvudet, så tar du han i benen. Släpp mig! Sliter han mitt i tu. Sliter han mitt i tu? Kom igen, ska jag slita dig mitt i tu, Herba? Nej, rätt i stenen. Nej! Vad har jag? Ja, jag så ska jag vara sig, så sliter vi mitt i tu. Nej! Nej! Au, men den där jävla tacklingen. Ska vi se om vi kan bli vänner istället för att bringa döda varandra hela tiden. Ja. Det är ju skitkul att tackla varandra. Hey boy! Eww! I ansikt. Du trillar. Du snubbar rätt in i muren. Var fan är Sudilana? Här är hon. Nej! Hur fan kunde du kasta så långt? Det var helt sjukt ju. Nej. Sluta tackla så kommer du att tackla. Nej. Dubbeltackling. Jävlar. Oh! Nej. Vänta. Typ din gamla kuben dog. Jag var så, hur dog han? Han dog av en tackling. Tänker du se en man kommer ur skogen så här? Jag är fucking orm här, Tim. Jag tar den. Ah! Men vad fan? Ja, det står ju. Nej. Manage emotes. Om du slutar så ska jag ge dig en jävla jävel. Albert. Kolla de här två, de bär sina egna kroppar. En jävla jävel snart. Nej! Yeah. Fan. Jag ligger på prova, Danny, prova att gå fram till min häst bakifrån och sen så tryck på F. Gav den en jävla jävel. Vad fan gör du? Förlåt, jag provar att trycka på F. Men döda inte, aj, döda, bör inte döda varje gång du ska någon slå på dig lite grann. Din dumme jävel. Vänta, den här. Oh! Eww, jävla stryper mig. Vad fan? Eww! Nu lägger du om. Eww. Han får en sån jävel. Jag blir en sån jävel snart. Jag blir så förbannad. Vad är det för jävla lösa kast Tabba gör? De bara smäker ens... Jag dör strax. Sluta nu. Vi måste hitta fler emot. Jag ska testa mig. Oh, där ligger en kropp på den här hästen. Det är en jävla Albert. Det är jag som ligger på min egen häst. Kolla, jag ligger här och visslar. Ja, men så tar du mig istället. Du kan ju ligga där. Du kommer att svämma över. Vad fan, jag har ju valt break free. Ja, men du måste spamma här. Jag gjorde det sen den var maxad. Ska vi se, ska vi rida? Men för allvart, för fan. Vad fan gör du med min häst, Albert? Det är en båt nu. Det är en båt nu.
Retim. Retim ska hon. Hon ska retim. Hoppas du skrattar lika mycket som vi skrattar när vi gjorde den här videon. Tryck i så fall på like, prenumerera på YouTube-kanalen och så ska vi se till att göra ännu fler Red Dead Online-videos. Hej då!